Hallå allihopa och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Pokémon FireRed. I förra avsnittet så gjorde vi Sylph Company och det här stället. Så nu ska vi gå in i gymmet. Och det här gymmet använder sig av Psychic Type, så väldigt vad annorlunda det var från originalen. Jag har tagit fram gymledarsaken här redan. Och det är Psychic Type, så det är inte det bästa idén att ute Akari. Men we try. We see if we can do it, and if we don't, then that suck. Okej. Okay. Då har ni Water Gun, vilket är så jävla dåligt. Och level 41, då kan jag sluta träna det då. Vem ska jag använda på detta gymmet? Krille over power. Han ska dock använda på gymleden, tror jag. Vi kan använda Bill på den här. Han använder Slowpokes. Som är hälften vårt, liksom. Oj, den där har ju egen. En Slowbro! Utvecklingen av Slowpoke. Fast det finns en till utveckling som är Slowking. Vilket för min del är coolare, men det kanske inte är bättre Pokémon. Jag är på fel hela jävla tiden. Det är ner jag ska. Jag önskar att man kunde springa i den här versionen. Jag spelar så mycket Heart Gold, så jag är van med att man kan springa. Här nere sen. Tror jag. Nej. Jag försöker skippa så många tränare som möjligt. Nej. Det är upp. Och där kom ifrån. Här. Så ja. Sen bara. Vänta, jag gjorde fel. What? Jag får inte vara så. Nej. Jag får inte det på denna. Det är denna i Heart Gold och Soul Silver, tror jag. Den över. Där! Okej. Okay. Det var den lyckst upp. Så här har vi Sabrina. Vilket är gymledaren. Nu ska vi kolla här. En offensiv Pokémon. Why not Kim? Jag vill inte att Krille ska bli alldeles för overpower. Okej. Okay. Varför? Jaha. Så då pratar vi med Sabrina. Okej, så han börjar med Kadabra på level 38. Ability Synchronize. Han är Psychic Type. Ability Synchronize. Håller in förmålen kan Psybeam, Reflect, Fusion Sight och Calm Mind. Det här är inte någonting att oroa sig över. Om du gör det så vet jag vet. Okej, vad fan, fuck you. Jag märkte inte att jag hade. Jag visste inte om jag ens att, oj jävlar, du dog ändå. Jävlar vad svag. Okej, jag antar Kims attack är väldigt bra också. Okej, hans nästa är Mr. Mime. Okej. Nej, vi ska inte byta. Jag ska dock byta på den sista Pokémon. Okej. Mr. Mime. Level 37. Psychic Type. Ability Sunproof. Falling Infernal. Olika Barrier. Psybeam. Baton Pass. Och Calm Mind. Det är typ samma moveset förutom en type. Psybeam är en attack som jag tror är random. Hur mycket skada den gör. Jag är inte säker dock. Nu händer det så här. Jag vet dock vad ens nästa Pokémon är. Vilket är riktigt roligt, för det hör inte ens ihop med Psychic Types. Tror jag inte. Jo, det gör det väl. Jo, det gör det. Vad pratar jag om? Mm.
fan. Men det var krångligt. Jag vill inte se, jag vill inte att ni ska se nästa lag kan man säga. Gold, Silver, Crystal, Fire Red, Leaf. Okej, hans nästa lag kan vara en Venomoth. Yay. Jag ska byta på den här. Även fast du har en Psychic type attack. Åh! Varför har han bara en Psychic type attack? Jag förstår inte det. Okej. Venomoth på level 38. Bug och Poison type. Ability Shield Dust. Och håller ingen förmånings. Attacker är Psybeam, Gust, Leech Life och Supersonic. Den här kan vara farlig för Akari. Jag tror inte det. Jag tror väl att oj, Rockstar dödar den inte. Och det här är random. Hur mycket det skadar. Ja, det skadar typ ingenting. Flincha, fan. Då ser jag om det gör mer nu då. Japp, yep, det är random. Jag har rätt. Jag har reflektat mig uppe, det var därför. Varför jag använder just fiskala attacks är för att alla bug types är, de flesta bug types har mycket special defense. Så jag använder lite special attacker här. Virrat. Hon använder en hyper potion till på sin Venomoth. Det är ju bra i alla fall, så slipper man krångla med den sista. Bra. Det är ingen idé att heala. Så. Okej. Okay. Just det. Jag hatar den här Pokémon. Speciellt, det är alla Kazam som ni ser. Och speciellt när vi möter championen, då är den bara irriterande. Okej, okay, alla Kazam. Psychic type. Ability Synchronize. Håller ingen föremål. Han är på level 43 också. Och han har Psychic, Recover, Future Sight och Calm Mind. Han här har extremt. Han är extremt snabb. Och så har han Future Sight. Den, det hade varit bättre om han använt. Jag är på samma level som han också. Han har extremt mycket special defense och attack. Och hans speed är helt sjuk. I första generationen är han en bland de bästa Pokémonerna. Fast han är fortfarande bra, fast han är inte en bland de bästa. Man kan väl se honom fortfarande som en av de bästa, för han är, har alltid varit jobbig att möta. Team 04, vilket är sagt, tror jag. Nej! Team 04 är inte psychic, det är Psybeam. Jag kan inte få bort detta. Okej, jag borde vara borta så jag kan ta bort den här mobilen, den är så irriterande att ha bredvid mig. Jag hörde mig själv där, det var lite irriterande. Jag ser ganska mycket högre nu. Seriöst, och så har mobilen fastnat där också. Jag skulle ju kolla vad det var för attack och så går det så här bra. Det är helt sjukt, så ja. Okej. Jag stänger av den också, det kan. Så, en case. Det är 0. Calm Mind. Så jävla dåligt. Den ökar en special defense och special attack. Men who needs that? Wow, jag kom inte härifrån. Här, alltså. Nej, gjorde fel. Aha. Så där. Sen skippar vi skitmånga tränarstrider.
jag ska ändå träna till nästa avsnitt så mina Pokémon är på level 45. Okej. Okay. Vi tar och sticker till... Oj, jag gick fel. Okej, okay, vet ni vad vi ska göra nu? Vi ska till nästa... Det är Celadons. Nej, det är Fuchsia. Vi ska till nästa ställe faktiskt. Där vår näst sista gym är. Och det sista gymmet är faktiskt stället jag har varit förut. Och jag har mött en av de här tränarna redan. Jag råkar göra det. Var det slö? Död. Okej, Kim, du ska inte träna nu. Bill kan tränas. Han kommer ju one-hitta den här horsey. Eller, han kommer gå upp i level efter den här striden. Wow. Okej, han ska vi inte träna. Vi börjar med han som är svårast. Tror jag. Så, nu kör vi. Och väntar jag på att Erika ska lära sig en ny attack. Så vi kan äntligen utveckla den. Jaha. Fresh. Ja, jag sa rätt nu. Jag borde spela fram just det. Det här är ju en vanlig strid. Fint, det ser ut med man surfar. Vi har faktiskt inte surfat den enda gången. För nu. Shelter. Du får inte lyckas med double fuck. Double fuck. Haha. Det enda den andra var protect. Varför? Seeking. Kan ens... Goldin eller Seeking lära sig en... Ja, det kan säkert läsa surf. Men lära sig sen en sen... Board type attacks med level up. Jag tror faktiskt inte det. I så fall är det väldigt dålig Pokémon. Poliwhirl. Mathieu. Här är vi double. Här var det många tränare. Då ska jag träna... Jag ska dock inte träna. Jag vet inte om jag ska träna med tränare fast det går snabbare. Jag vet inte hur jag ska träna. Jag tränar bara. C-form. Seedra! Det är Horsies utveckling vilket senare utvecklas till Kingdra. Vilket är en av de mest irriterande Pokémonen någonsin att möta. That's good to know. Hånattack dödar inte. Alltså jag längtar tills vi får vår nästa attack. I'm not gonna spoil what this is. Jag kommer dö här. Oj, han är på level 42. Jag har inte märkt det. Okej, då behöver inte jag träna Karin mer. Erika. Jimmy kan vara sist. Han suger. Nej då. Han är faktiskt askul. Han kommer vara askul mot gymmet. Är vi på Cinnabar Island? Nej, vi är på Seaform Island. Jaha, måste man gå igenom? Hopp, nej. Vänta. Va? Måste man seriöst gå igenom? Jag har minns att vi inte behövde det. Jag tror det är andra hålet man måste ta då. Vänta. Kanske inte är superbra om det är Fire Type mot Water Types. Men who one cares? I don't actually. Okej, hit med dig. Vet du vad? Flyger till hit för Palletown, det går snabbare. Om du simmar här så kommer du dit. Har du några repels? 5! Jag kommer äntligen till nytta. Jag skippar typ alla tränare där. Åh nej! Jag har dock...
Shrink! Träffa. Crit igen, double crit. Fan. Wow. Oj. String. Yes! Åh nej, okej. Blastoise mot vår turtle. That's so funny! Oj. Du har också protect. Protect. Du förstod säkert inte det där. Nej. Jag vet inte, jag förstod det inte själv. Jag vet inte. Jag bara hörde någon. Ja, nu är vi på Cinnabar Island. Det var faktiskt skitlänge sedan jag hörde musiken här. Nu ska jag träna mina Pokémon, så ska vi ta nästa gym också. Så tar vi 8:e i 11:e avsnittet, vilket är nästa avsnitt faktiskt. Vilket jag kanske ska spela in i dem. Jag ska nog kanske spela ut detta spelet imorgon kanske, jag vet inte. I don't actually know! Okej. Så jag är snart tillbaka efter att jag tränat, så I'll be back. Hallå allihopa och välkomna. Nu har jag laddat upp alla mina Pokémon till 48 förutom två som är till 49. Jag vet inte varför jag laddade det. Jag kollar inte på leveln igen. Men Erika laddade jag med mening på grund av på denna leveln. Lära sig äntligen flamethrower. Oh my god, det tog så jävla lång tid. Så nu har vi vårt fulla sånt på hand. Så nu finally så ska han utvecklas. Är ni med? Tre av våra Pokémon utlås som stenar. What? Erika is evolving. Nej, jag blir förvånad över det. Vad blir det för någonting? Det ser coolt ut. Oh my god. Nej. Vad händer? Nej. Åh. Eureka valde inte Arcanine eller Arcanine. Och den läser Extreme Speed. Yes! Det ska vi definitivt lära den. Det är bättre än Quick Attack. Det är dubbelt så mycket bättre än Quick Attack. Så. Why the fuck not? Nu har vi den fulla. I alla fall. Okej. Okay. Så där har vi Arcanine. Så nu har vi vårt, så här har vi vårt fulla lag. Vet ni vad? Vi gör en till gymledare! Yay! Va? Vänta. Jag glömde bort Pokémon Mansion. Fuck. Just det, han här lärde sig också Mega Horn. Finally! Pokémon Mansion. Vad är det här för ställe? Jag har gjort detta förut, men jag kommer dock inte ihåg det. Jag bara, what the fuck, varför är dörren låst? Jaha! Nu vet jag! Okej. Okay. Det här är lite träning. Dock är jag väldigt overlevel dock. Dock är jag väldigt overlevel dock. Fast jag tränar liksom för 8 redan. För då är jag inte underlevel. Nej. Jag är typ exakt lika mycket level som han är. Och jag tror jag tränar klart med mitt team faktiskt. Calcium. That's good to have. Because I gonna get it on someone that's really need it. Oh, jag har en iron. Vem har mycket defense? Du har ett mycket special defense. En defensiv Pokémon. Jag kan faktiskt få någon. Jag måste kolla på alla stats nu. Du är defensiv.
Han är också defensiv. Du är inte defensiv. Du är inte defensiv. Okej. Okay. Lätt val. Antar jag väl. Iron. Evil. Zinc. Special defense. Special defense, special do. Carbos. Vad ökar carbos? Speed. Va? Är hans speed redan maximerad? Ja, din speed kan jag öka. Kalcium. Jag har två kalcium. Så. Jag kan inte Pokémon Mansion. Jag tror ni har märkt det. Vänta. Yes! Det är rätt stället. Vänta, vilken våning var det? Item. Zink. Varför hittar jag många sådana? Zink, speed. Nej, det var special defense. Har jag använt en superfall? Nej. Hade jag inte. Kan man... Hur är det man gör? Är det typ upp här? Och sen bra. Ja! Jag ska över dit. På något sätt. Måste jag rock smash? Nej, just det, jag kan inte förstöra honom sedan. Nantes! Borde du? Oh my god, du var så nere. Nu är Nighties död. Det är en annan Pokémon jag skulle kunna ha fångat. Fast jag valde... det här laget jag valde. För jag gillar... han mycket mer. Hur kom man in där? Var här? Jag hittar så jävla många iron och sånt skit här. Är det inte skit i bra saker? I think you know that already. Hur kommer man förbi här? För jag vet att man ska in där. Aha! Jaha! Ner här. Ja! Yes! Blaine här nere. Nu har jag spoilat vem som är nästa gymledare. Men ni vet inte vad det är, så fuck that. Fuck that. Weezing, det här kommer bli svårt. Fan! Jag hatar Weezing. Jag borde om den special attacker. Tillbaka till min. Poison. Har jag någon antidote? Jag har full heal. Okej. Okay. Vem ska jag använda? Ja, jag ska fortsätta att du inte liksom på O-levelen. Carbos. Alltså jag hittar så jävla många sådana här. Det är ju bara sådana här saker här. Iron. Defense. Dig var det jag. Carbos. Speed. Arcana. Va? Är den redan maximerad, Kim? Varför har den ingen effekt? Den har väldigt mycket speed dock. Har Bill mer speed? Jupp. Och han är ändå så en level högre. En switch. Oh. Du jävla... idiotiskt. Vänta. Om jag trycker på den här. Oh, man kan möta Growlithe här inne. Gammal lagkamrat till mig. Alltså. Oh, här är den sista. Öppna inte den då. Finns det en staty här uppe då?
Pinsamt. Vad öppnade den då? Jag vet inte ens vad den öppnade. Fan! Jävla gud. Jag måste gå ut och köpa ett propellers, för jag orkar inte! Skip. Man möter Pokémon varenda jävla sekund här. Snart tillbaka. Okej, tillbaka. Den här är inte på. Protein. Alltså, man går ju bara runt här ju. Här uppe. Vänta, vad var det som gjorde att den stängdes? Den här? Jävla skit. Jag önskar att det var så i typ Pokémon X. I att man frågar. Aha. Ska ner här. För det är I know that shit. Okej, du ska inte ner där och du ska inte dit, så du blir ner. Förlåt för min förvirring i detta rummet. För restore. Och vad stänger jag på? Oh, det var Pokémon här. Rattata skit. Det är ju... Och där ser jag en sorti. Jag är ju blind, jag kan inte se den förut. Fuck, okej. Okay. Oh, what? Aha! Jag såg inte den där. Men nu såg jag. Okej, okay, spring. Jag vill bara med klar med det jävla stället. Blizzard! Blizzard! Okej, okay. Blizzard är en bra attack. För jag har ingen Ice-type attack och ingen kommer lära sig någon Ice-type attack. Så jag vet att den missar ganska ofta. Men Emil! Varsågod, here you go. White. Ska vi dock försöka skaffa... Jag ska då försöka skaffa Haze. Så att Ice Beam aldrig kan missa. För man använder Haze, det blir hagel. Secret Key! Solar Beam! Wow! That's good. Jag har dock ingen Grass Type. Men det var kul. Om någon kan lära sig alltså. The Solar Beam. Då måste jag typ ha Sunny Day, annars är det inte värdefullt alls. Alltså, vad behöver man Secret Key till då? Jaha. Jaha, det gjorde så man kunde komma in i gymmet. Detta rummet, eller detta gymmet, tar vi i nästa avsnitt av Pokémon FireRed. Tack för att ni har kollat. Hejdå och bye.